Välkomna allihop, vi är på Blast, tredje öret, Malmö! Sticks i byggnaden som vanligt, vi är era hosts. Och stor shoutout till Burns, stor shoutout till Bishop Arms och stor shoutout till alla människor. SMS, audio, alla som hjälpt till, Medborgarskolan. Glöm inte den nya sidan, stickscrew.se. Rä, Mori, vad? Vad? Mori Ventig, shoutout till er också. Rakt in i det! 3x90 på höger sida, Armen! Yeah. Rest in peace, nu Messiah. Stor förlust för oss allihopa. Media gymnasiet kan suga min kuk. Ni glömde Four Sounds, tror jag. Four Sounds. Shout out till Four Sounds också. Good looking out. Yeah. På min vänstra sida, mina damer och herrar, Cyclone! Armen börjar! Malmö, ni med? Yeah! Do this! Om den här bären hade varit i The Ring så hade vi headlinat på något fattigt jävla ölhak. Men det här är Blast! Armen versus Cyclone. Rökpaus. Du ska inte tro att du är med för att du har imponerat. Alla vi som arrangerat vet att du blev inkvoterad. För att få Medborgarskolan intresserad att investera var vi tvungna att snacka om ungdomar hit och dit och bla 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 integrera. Så med andra ord, för att vi skulle få en halv miljon så var vi tvungna att ta med minst en svart person. Och vi har inga svenska battlare som per definition är svarta. Så vi tänkte, fuck, denna positionen stannar obemannad. Och då kommer Medborgarskolan och alla sponsorer backa tills vi kom på att du och Jeff utgör en svart person tillsammans. Du förtjänar egentligen inte denna platsen ett skit. Vi ville hellre ge den till Spakur eller Kalle Balik. För jag har varit och battlat och blivit hyllad i Norge. Vi förlorar bara mot Grizzly. Men jag kan i alla fall skylla på choken. Men det här är Cyclone. Battle-rapparen med inga hämningar. Han som säger att han suger din pappas kuk och vinner på självdistans. Jo, Malsor. Den här matchupen är fan inte rättvis alls. För jag kan komma med bättre bars, bättre flow, bättre rim, bättre allt. Han kommer bara säga att han suger min pappas kuk och vinner på självdistans. Vad ska man göra? Du kan påstå att du har haft sex med min pappa, men jag kommer knappast att tro det. För min pappa är kanske bög. Men han gillar inte svarta personer. Time. Yo, jag tänkte försöka lägga någon rebuttal här. Och jag stod och lyssnade på skiten, men det enda jag stod och tänkte på, fy fan mannen, vad din tröja är lite. Shit, jag kommer inte ge dig en enda chans, bitch. Och det ser ut som du köpte dina byxorna på Hennes och Auschwitz. Ja. I Bärlom mot Grizzly stod du med händerna i ansiktet på honom för att folk skulle skratta åt honom. Sen gjorde Cool samma sak. Nej, det gjorde han inte alls. Sen gjorde Ögat samma sak på Cool. Och då så stod du och skulle kasta en flaska på honom. Är det fucking skillnad? Kommer du ihåg den skiten? Jag rekommenderar alla att gå in på tuben och titta när han sa: "Ey, köpten in, jag smäller din huvud, din fitta!" Hej, vet ni vad man inte ska säga när man blir filmad? Det är fucking skillnad! Så stod han där och spände, jag svär, killen var så syk att Ozone fick klippa bort det. Den som filmar ska få stryk. Men mannen, du vet inte att jag ska greppa din strupe. Jag tränar thai-boxning halva livet så jag vet hur det känns när det är slagträff på din djure. Men det spelar ingen roll när man möter Arman, för han skulle ändå bara ta en flaska och bara blång, smälla min huvud. Men det spelar ingen roll, mannen. Även om jag fucking ligger under ett... Om du försöker kasta en flaska på mig, om jag ligger under ett bord på efterfesten, så får du foten rätt i käften innan horan ens har släppt den. Och står jag med ryggen till så fucking jag skiter i den här linen. För jag ger lite fuck upp som jag alltid gör. För att på grund av mina chokes är jag den som alltid dör. Fuck it. Men det handlar i alla fall någonting om att han skulle kasta en jävla flaska på mig. Men även om du fucking tar den och gnuggar den och önskar att en ande kommer ut när vi slåss med varann, så kommer anden komma ut och säga fucking släpp ner flaskan och fucking slåss som en man. Tönt. Men shit. Men jag kommer ihåg någon bar jag hade.
Men fucking ditt rykte försvann ändå, mannen, när vi fick höra att du hade en nazist-ex-flickvän som nu alla blattar vill stampa. Så jag behöver inte stå och snacka om anden i flaskan, för nu minns alla din slampa. Men fuck it. Men han ville bevisa sig och göra det varenda Malmö thug skraj. Så han tog samlade mod och utmanade den stora livsfarliga gängmedlemmen Third Eye. Så kom ihåg, om ni någon gång är ute med era småsystrar och några gangsters dyker upp och börjar kaxa sen tafsa på dem, är det bara att ringa ett samtal, what's up, så kommer Armand dit och bara kastar en flaska på dem. Ta! Jag förlorar mot Grizzly innan grejen att förlora mot han blev mainstream. För jag är typen som går emot normen, som Anders Breivik. Oh, wow, det var kanske lite, ni kanske tyckte att det var lite för tidigt för mig att lägga den raden. Men vad fan, jag förlorade mot Grizzly för ett helvetes tag sedan. Och att battla i The Ring känns bara jättebra. Folk snackar under battles för de har ingen respekt för er. Trots att du rusar dit ibland med hetska steg och säger till dem på skarpen att nu väcker det. Jag var i Linköping och festade och hade ett snack med en tjej. Vi började snacka om sex och hon sa att hon haft det med dig. Så jag sa, shit, sex med en svart man, är det sant det som sägs? Och hon bara, ja, jag fick AIDS. Oh, ja. Era jävla kuksugare! Jag och min klick vill bli utbörade! När du battlade Hyper i Linköping var det något som gjorde mig förvånad som fan. Och det var inte det faktum att han blev rånad som fan eller att du drog en jävla massa bar som var corny som fan. Utan det var när du sa, det här är Östergötland och vi gillar inte skåningar här. För det första, att många i Sverige inte gillar skåningar har vi helt förstått. Men de flesta här vet för fan inte vad Östergötland är för något. Plus att är man skåning så är man stolt. Vi har alltid betraktat oss som en egen nation och ett eget folk. Så när du säger den skiten klassas det som simpelt rassesnack. Det är ungefär som om jag skulle säga, det här är Norden och vi gillar inte svartingar. Så lägg ner den jävla skiten i fula bög. Gillar inte skåningar? Era brudar gör. Hey yo, it's true story. Mashy. Yo, what are true story? True story. Mashy berättar att du hade hamnat på samma fest som han. Ni började freestyle battle, det började jämnt som fan tills du drog en rad om att du hade sugit 20 kukar på festen men inte hans. Ännu en battle som han vann på självdistans. Ja, det är sant, jag hade sex med den där bruden. Men brudar i Östergötland gillar cykloner. Och jag, fucking, jag råkar smitta henne med AIDS. Jag har aldrig gillat kondomer. Ja. Tidigt i Bärdals räckte det med att chocka publiken som Ris gjort i alla år. Men de andra bytte stil på grund av att den metoden knappt var svår. För man aldrig gör några nya vinklar i ringen kvittade vart man går. För man är alltid kvar på samma ställe så länge man är kvar i samma spår. Okej. Jag finner reset att hjälpa varandra med rader och rhymes vridet. Inspiration är ett viktigt inslag i battles, men det är farligt när bite blir det. Speciellt om man deltar i samma turnering, så trots att citatet är tight skrivet blir försökarna slåss med motståndarens vapen i fights, givet som Iraks i Kuwaitkriget. Jag förväntar mig inte att vi ska dela rimpreferenser, men ändå finns det väl gränser. Du står i ringen och fucking är sämst. men ingen finner tendenser till några inre fucking essenser. Så var det. Fuck den här raden. Jag har åtminstone självdistans, precis. Så, försök. Kom igen och... fuck it. Tom. Tom.
Du har gjort typ 15 battles. Ändå chokar du fortfarande som en jävla rookie. Jag vet inte vad jag ska säga. Jo, det vet jag. Men utöver det så var den ronden faktiskt ganska dope. Men det visste vi alla om. Att rapparen i Boomfunk MCs vet hur man rockar microphone. Du är lite för ljus i hyn för att automatiskt få respekt på hiphop-scenen. Men du är definitivt för mörk för att få respekt av dina chefer. Men jag drar inga slutsatser utifrån din hudfärg om dig, för sånt är pantat. Dra däremot slutsatser utifrån din hudfärg om din mamma. Hon är antagligen en vit, äcklig jävla sexturist från Linköping. Och du blev till genom att hon tog en 60 timmars bilkörning hela vägen ner till Uganda och hade sex med en införding. De tyckte fortfarande att hon var snygg efter sin viktökning. Ja. Och när du... Din mamma tycker helt konsekvent att alla svarta män är fett nice. Hon sitter backstage i logen just nu och väntar på Head Ice. Du förlorade mot Grizzly och åkte ut ur Vendetta trots att du verkligen kämpade. När jag åkte ut ur Vendetta mot Grizzly så var det mer som jag skämtade. För jag är sjukt jävla flippy. Kolla på mig, armar mig i Vendetta och åker ut emot Grizzly. Och sen gör du det på riktigt. Du borde granne med Nomad i Blackeberg. Du vet vad jag snackar om. Cyclone. Han som inte ens är bäst i sin trappuppgång. Hade du flyttat ihop med Dimorph med trick, hade du inte ens varit bäst i ett pappkartong. Även om du kan. Dun-dun. Freestyler, straight from the top of the dome. Let it rock, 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 rock a microphone. Yeah. Du är en jävla idiot som fick övermod, hoppade ner från ett hustak och bröt din fot. Minns du det? Du ska inte tro att du är manlig för att du bröt din fot. För jag hade ett tvåårigt förhållande där hela jag fullkomligt bröt ihop. Plus att jag suger kuka som är större och fler än hans. Time. Självdistans. Jag vann. Självdistans. Jag vann. Ja. Jag förstår att du bröts ihop, eller vad det var du sa. Du var ihop med en nazistbrud. Och det är inte dina små antirasistinlägg på nätet som lyckade. Och ska man tro på någonting så ska man väl ha skäl att tycka det. Och vet du vad som rimmar på skäl att tycka det? Jävla hycklare. Så tror inte att du har den största ballen här. Skallepär. Fucking... Nej, jag kom på att jag använde det där och switchade i, but... Fan. Ja, fuck that. Tom. Tom. Let's go. Vi snackar med domarna, vi kommer vara snart tillbaka. Malmö, make some noise! Psycho! Oh, man! Vi kommer tillbaka från domarna som har precis snackat om Armen vs. Cyclone. Vill ni höra vem som vann? Yeah! Vinnaren av den här battle mellan Cyclone och Armen är... Armen! Första rådet ikväll alltså. Sticks and Bitter är som alltid The Ozone Battles.com, Blast, Four Sound, Bishop's Arms, Burn, SMS Four Audio, alla de här. Peace! Armen. Keep it moving, man. Ja, vi har precis kollat på Armen mot Cyclone. Kul battle. Jag tycker först, om vi tar det lite snabbt. Första ronden gör jag till Armen. Han var väldigt, konsekvent och bra och hår. Cyclone snubblar runt lite grann och tappar bort sig, men han hade en jävligt kul grej som den rebuttal, eller den freestylade grejen om byxorna och hennes och Auschwitz och sådär, var skitkul.
Alla din slampa, ordvitsen, var en snygg grej. Men han snubblade runt för mycket och Arman hade en jävligt stark första rond, så jag ger första till Arman. Jag tror det samma gäller för alla tre, för Cyclone snubblade runt i den andra också. Sen var det en av de kortare ronderna jag sett, Cyclones tredje. Men det var roliga grejer. Emot normen som han... Breivik heter han. Det var kul som Arman körde. Det var sexturistgrejen med Arman. Den var, om man nu kan gå över gränser i världen, ingen aning, så var den väldigt nära en sån gräns. Helt perfekt. Jag tyckte det var skitrolig. Sitter och ner och väntar på Ed Ice, allt möjligt att Cyclones morsa var någon slags sån... sexturist. Det var skitkul. Men Arman tog den. Cyclone hade grymma grejer men snubblade runt för mycket. Det var ganska uppenbart. Smackity bang, Nico Mack här på Blast. Det är nice, det är nice. Jag var domare i Arman mot Cyclone. Jag ska inte gå in för långt på det, alltså det var en rätt säker vinst till Arman, men tack vare att Cyclone... Han var inte ready liksom, han tappade bort sig jävligt mycket och rätt frekvent ändå. Men han fick in lite grejer ändå, så jag ska inte ta någonting ifrån honom extremt mycket. Men Arman dominerade hela första ronden med hela den här svart personen. Han gick på rasistvinkeln och han är ju från Island ändå, så han får ju göra sånt skit liksom. Så man, good on you Arman. Right? Sen sa jag den jävla grejen, fet grej med Hennes och Auschwitz. Rebuttal, jag vet inte vad, han gillade med lite kläder. Det känns lite såhär 90-tals freestyle, men det var fett. Kom lite oväntat sådär. Och alla dins lampa-grejen hade han fett också första. Men första går fortfarande rätt klart larmen. Sen efter det kan jag liksom, jag kan stå och dra massa bar som båda har lagt. Men summa summarum att Sai fuckade upp till både andra och tredje ronden. Så det gick rätt solklart larmen. Enligt mig. My name is Nick Mack and I approve of this message. Öris, det blå skåpet, plats, Blast i Malmö. Fett som fan måste jag säga. Jag kollar på Arman mot Cyclone. De andra förklarar nog hur händelseförloppet i den världen har varit. 3-0 Arman, Sart.